Tjena! Men det är klart att du ska lära dig flugkasta och flugfiska med världsmästaren i casting, världens bästa kastare, Ola Spång. Trefaldig världsmästare i casting, trefaldig World Games-mästare. Han är verkligen en av de största någonsin. Och det är inte bara det att han är bra på att kasta, han är bra på att fiska. Det stora styrkan är att han är ju högt utbildad pedagog inom både idrott och inom skolväsendet. Scandinavian Fly Fishing Systems metodik är alltså att allting ska bli moderna, snabba, enkla. Så att du har mer tid på dig att fiska. Vi har dessutom med oss Magnus Bosell från Fishing with Bosell. Alltså en lokal, kunnig guide som också professionellt arbetar med detta. De här lektionerna kommer ske på Särna Camping. Precis vid stranden av Österdalälven och tillgång till fantastiska fiskevatten. Du har Städjan, Nipfjället och Långfjället som bildar en naturlig bakgrundskuliss till det här dessutom. Sen tar vi praktiskt fiske i strömmande vatten i någon av de här nära många älvarna. Själva kursupplägget går ut på det här att redan på fredagkvällen, eftermiddagen, träffas vi, fixar vårt boende och sen så träffas vi på kvällen, käkar en riktigt god middag på Lenas och går igenom vad som ska ske dagen efter och tar lite frågor och koll och sånt och bara liksom hygga oss och ha en litet barhäng där. På lördagen så har vi lite teori om hur man väljer utrustning, vad det är för skillnad på klasserna, linorna och hur de levererar de olika betena. Hur tafsa fungerar, hur knutar fungerar, vad är det för skillnad på de olika betena och hur de ska presenteras. Och lite entomologi. Allting utgår från din egen kunskapsnivå. Är du helt grön? Inga problem. Är du avancerad flugfiskare? Det finns alltid mer att lära. Du kommer spara massor med tid och massa pengar på att helt enkelt lära dig rätt från början. Världsmästaren och Scandinavian Fly Fishing-instruktören Ola Spång valde alltså Särna Camping. För att Särna Camping är en prisbelönt, fantastisk camping med tillgång till alla de här sakerna som vi som flugfiskare vill ha. Den ligger precis vid Österdalälven med stor harr. Fjätälven ligger där med bra bestånd av öring och harr samt Fulälven som ligger där också i närheten med riktigt grov harr. Den här flugfiskekursen i Särna erbjuder dig olika typer av boenden i stugor eller på vandrarhem och vi har uppställningsplats för husbil och husvagn också om du skulle önska det. Frukost, lunch och middag serverar vi på campingens egna restaurang Lenas kök och bar. En underbar restaurang med massa lokala maträtter. Vi kan faktiskt även få eventuell fångst tillagad i viltköket. Följande datum finns för anmälan till kurs. Allt det här ingår. Boende i vandrarhem eller i tvåbäddsstugor på Särna Camping. Alltså lakan, handdukar och städning ingår. Frukost och lunchpaket ingår på lördagen och söndagen. Det ingår middag både på fredagkvällen och på lördagkvällen från Lenas fantastiska restaurang och otroligt goda mat. Det ingår icke-alkoholhaltig matdryck också i priset. Vi har också transport från och till fiskevattnet, lokala guiden Magnus Bosell, fiskekort och instruktioner av Ola Spång. Vill du boka anmälan hos Särna Camping, då ringer Niklas på 070 595 16 46. Missa inte det här för att det är kanske den bästa investeringen du kan göra i ditt flugfiskeliv. Vi ses!